I den här uppgiften så är en simhopperska som hoppar från ett 10 meters torn och jag ska beräkna hastigheten när tiden är 0,8 sekunder. Och höjden över vattnet kan bestämmas av den här formen. Så hastigheten, det är detsamma som derivatan till den här funktionen. Så då tar jag och beräknar derivatan som då är y' är lika med första termen, den blir 0. Andra termen, den blir 4. Sedan har jag minus och så sen får jag 5 multiplicerat med 2 som är 10. T. Där har jag mitt samband för derivatan. Sen ska jag räkna ut hastigheten när tiden är 0,8 sekunder. Det vill säga jag ska räkna ut derivatan vid tiden lika med 0,8 sekunder. Så jag ska beräkna y' för 0,8. Sådär. Och det är detsamma som 4 minus 10 multiplicerat med 0,8. Och då får jag 4 minus och så sen 10 multiplicerat med 0,8. Det är detsamma som 8. 4 minus 8, det är detsamma som minus 4 meter per sekund. Så en hastighet på minus 4 meter per sekund betyder att hon har hoppat från någon höjd och så sen nått sin högsta punkt. Och så sen är hon tillbaks på väg ner igen mot vattenytan. Så det är därför vi har det här minustecknet. Så hastigheten är 4 meter per sekund och riktningen för den här hastigheten den är ner mot vattenytan. I B-uppgiften så är frågan när vänder hon och hur högt är hon då? Då kan jag ju beräkna den här vändpunkten när hon är i sin högsta punkt på två olika sätt. Antingen via derivatan, alternativt via symmetrilinjen. Och jag tänkte visa båda alternativen här. Och alternativ 1 här, det är med hjälp av symmetrilinjen. För då sätter jag då 10, då sätter jag funktionen plus 4t minus 5t i kvadrat. Då sätter jag det lika med 0 här. Och sedan så tar jag och löser det här med PQ-formen. Jag får först då att 5 stycken t i kvadrat minus 4t minus 10 är lika med 0. Jag flyttar över allting på andra sidan så den här t-kvadrattermen blir positiv. Sedan dividerar jag med 5 överallt. Så då får jag att t i kvadrat minus 4 femtedelars t minus 2 är lika med 0. Och så börjar jag med att lösa enligt PQ-formen. Och så får jag att t är lika med halva den med ombytt tecken, alltså 2 femtedelar plus minus roten ur. Och så sen har jag då 2 femtedelar i kvadrat plus 2. Sådär. Och då är det ju så att här har jag min symmetrilinje. Så hon når sin högsta höjd efter t lika med 2 femtedelars sekunder. Det vill säga 0,4 sekunder. Och så sen hur högt hon har nått, det kan jag sätta in i den här funktionen. Men jag tänkte visa med hjälp av alternativ 2. Så tänkte jag visa att jag får samma tidsangivelse även när jag räknar med derivatan. Här utgår jag ifrån då att derivatan, den var ju 4 minus 10 stycken t. Och så sen när hon inte är på väg uppåt eller på väg neråt, då är derivatan lika med 0. Då rör hon sig varken uppåt eller neråt. Så det jag gör är att jag sätter y' är lika med 0. Det här betyder då att 4 minus 10t är lika med 0. Jag tar och flyttar över minus 10t på andra sidan. Så får jag att 4 är lika med 10 stycken t.
Och jag får att t är lika med 4/10, som är detsamma som 0,4 sekunder. Så i båda fallen så får jag att hennes högsta höjd når hon efter 0,4 sekunder. Så jag kan använda båda de här metoderna för att beräkna det här. Sen hur högt hon kommer, det löser jag genom att beräkna funktionens värde efter 0,4 sekunder. Alltså 10 plus 4 multiplicerat med 0,4 minus 5 multiplicerat med 0,4 i kvadrat. Och slår jag det här då på miniräknaren, 10 plus 4 multiplicerat med 0,4. Sedan ska jag subtrahera 5 gånger 0,4 i kvadrat. Så får jag det till 10,8 meter. Så y 0,4 är lika med 10,8 meter. Så det där är hennes högsta höjd, 10,8 meter. Sedan då i C-uppgiften så ska jag ange hastigheten när hon slår i vattnet. Och då måste jag lösa den här andra gradaren som jag hade börjat med. För att jag vill lösa när höjden är lika med 0. Och jag hade ju satt höjden lika med 0, börjat lösa med PQ-formel, kommit fram till symmetrilinjen och sen slutat. Men i C då så måste jag fortsätta. Så jag har t är lika med 2/5 plus minus. Och så sen hade vi det här 2/5 i kvadrat plus 2. Sådär. Och det här då, det blir t är lika med 2/5 plus minus. Och det här, om man räknar lite grann på det här, så är det här detsamma som roten ur 54/5. Jag gör om det här först till 25, sätter på gemensamt bråk och så sen så tar jag och tar roten ur då på både täljaren och nämnaren var för sig. Och här är det att endast positivt t rimligt. Om hoppet börjar när t är lika med 0 så går ju våran tidvisning framåt. Så därför alla tidsangivelser som ger negativa svar, de är orimliga. Så i det här fallet så har vi bara ett svar och det är 2/5 plus roten ur 54 genom 5. Och så slår jag det här på min miniräknare så får jag det till 1,8697 sekunder. Och så sen för att beräkna hastigheten så använder jag mig av derivatan. När t är lika med 1,8697. Och derivatan, det var ju detsamma som det där. Så vi har 4 minus 10 multiplicerat med 1,8697. Och det här då är detsamma som minus 14,6969. Som om jag avrundar det till 3 värdesiffror så blir det minus 14,7 meter per sekund.